Det är ju annars ganska trist med myndigheter tycker jag själv, för de brukar inte vara så roliga utan tråkiga. Men nu har jag fått möjligheten att göra en framtidsspaning från ett myndighetsperspektiv. Vi får se hur det går. Och jag har ju följt med här under dagen och har lärt mig mycket. Och vi har alla olika bakgrunder här inne. Även om det idag är tonvikt på e så såklart. Det är till och med folk från ICA här har jag märkt. Och så, så det, ja. Spännande. Oavsett det så är ju alla röster viktiga i det här. Och vi på Post inte minst känner stor ödmjukhet inför alla era respektive erfarenheter och kunskaper. Men idag så ska jag prata framtid och den kan vare sig ni eller jag förutspå egentligen. Vi kan dock göra så bra som möjligt. Och kanske inte bara det som krävs. Ja, Man kan göra mer. Eller? För äntligen så händer det lite på tillgänglighetsområdet. Håller ni med om det? Med den nya lagen och det pågående arbetet med standardisering som jag inte tänker prata jättemycket om men som jag ändå nämner snart kanske. Så ska det skapas nya och bättre lösningar eh, för att stödja kommunikation. Och eh, Ni har fått lite inblick idag vad som är på gång. Men, visste ni om det här som kommer nu? Tänk bara på det här. Ni kommer att kunna avbryta någon som pratar i telefon genom att skicka textmeddelande till den här personen samtidigt. Den 28 juni 2025. Om man följer lagen. Och Varför ska man prata egentligen? kan man ju undra. Eh, texten ska kunna skickas nu. och Man ska kunna se vad andra skriver samtidigt som man själv skriver. Och Kanske det är det mindre otrevligt att avbryta någon per text än via röst. Vad tror ni om det? Med tanke på hur text har tagit över via chattar, och Whatsapp och annat så kanske det här är det stora genombrottet för textkommunikation som kommer nu. Det som händer är att alla eh, vad heter det, talkommunikationstjänster ska ha realtidstext inbyggt. Det är ett tar kraven i tillgänglighetsdirektivet. Hur många av er känner till det? En, två, tre! Nu kände du till det! Jag just det, jag berättade om det förut. Ja. Ja, sorry, ja. Eh, men det som man inte tänker på med det här, eh, som jag tycker är ändå är lite viktigt att upp uppehålla sig lite vid, det är att den här möjligheten att textringa har tidigare varit förbehållet personer som har haft texttelefoner. De har skrivits ut enligt medicinstekniska direktivet. Och så har man gått via en förmedlingstjänst som Post och telestyrelsen har för att kunna prata med andra. Men nu, blir den här, nu går vi alltså från att det här är en särlösning till att det blir allmängods. Det tycker jag är det viktiga. För det här, den här rörelsen sker inte så ofta. Kan någon komma på eh, något annat eh, sammanhang när den här rörelsen har skett? Här får vi hjälpa er då. Om vi hade haft Myndigheten för press, radio och tv här så hade de berättat en, en historia. Ni vet att det finns en möjlighet eh, att lyssna på textremsan. Eh, på SVT till exempel. Och för att man skulle kunna göra det förut så behövde man två digitalboxar. Och Det var väldigt krångligt och det var nästan ingen som visste hur man skulle, hur man skulle göra. Det här är nu inbyggt i de ordinarie systemen. Tänk dig då eh, Kalle och Nisse eller Ahmed eller vem det än är som vill lära sig ett nytt språk. Vilka möjligheter va? Talk about curb cat effect. Det här tänkte jag prata om idag. Jag tänkte prata om PTS perspektiv på digital inkludering och jag tänkte prata om PTS perspektiv på tillgänglighetslagens definierade produkter och tjänster. Och jag brukar försöka sätta upp ett mål för det jag gör. Och Idag är målet att ni ska känna att ni är på väg in i framtiden. Och lite om mig då. Jag är inne på mitt Mm -hmm. År i statsförvaltningen, vad tror ni? Trettionde år. Och Jag har varit på Handikappombudsmannen, eh, Handisam, Myndigheten för delaktighet och jag var för övrigt den sista som hade den samlade erfarenheten. och Nu är jag på PTS sedan några månader tillbaka. Och eh, Min utbildning har jag försökt dölja under alla år. Den är jurist. Och sen 00 ungefär så har jag främst jobbat med tillgänglighetsfrågor på olika sätt. Bland annat med diskriminering, och it och standardisering. Ja, eh, först då. Eh, den större bilden. Eh, vi har ju då, eh, det var man också inne på från Askås faktiskt. det var bra, Jag gillar den här större bilden, the bigger picture. Det är det jag tycker om. Det är bra. Och eh, PTS har ett eh, uppdrag eh, kopplat till funktionshinderspolitiken som handlar om att vi inom digitaliseringsområdet ska ta fram ett system för hur kan man Följa, följa vad som händer. Och Det tänkte jag eh, beskriva lite om. Ja, eh, målet är ju funktionshinderspolitikens mål inom digitaliseringsområdet. Och det, det här är ett förslag, det här är inte fastslaget, det är inte hugget i sten. Men eh, det vi är ute efter här det är digital inkludering. Och Jag tycker att Per illustrerade det som står till vänster så himla bra i sitt lilla anförande. Man hade de här två djupa sänkorna. Och, eh, I de här sänkorna har han först placerat dos och i nästa sänka så kom tillgänglighetslagen. Allt det här bygger ju på mänskliga rättigheter som Tor var inne på eh, och konventionen om personer med funktionsnedsättning. Eh, om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och visste ni att det här är faktiskt den första konventionen i sitt slag som nämner vad? Jo, internet! Måste säga det när vi är på Internetstiftelsen. Och informations och eh, kommunikationsteknik. Och målet är ju då full delaktighet och jämlikhet eh, för personer med funktionsnedsättning med mångfald som grund. Och hur ska vi nu göra med det här då? Ja, det vi vill eh, försöka visa det är hur man har förebyggt och motverkat digital diskriminering. Och hur, inom vilka områden kan man då jobba och följa hur det här går? Det här är väldigt schematiskt då, men eh, då tänker vi oss ä, på, på flanken förebygga funktionshinder. Då tänker vi att vi jobbar med den här angreppssättet universell utformning. Det var någon som nämnde den här standarden i en 1, 1, 7, 1, 6, 1 om, om att nå tillgänglighet genom universell utformning. Väldigt bra. Men det där jag sa i början om att gå från särlösning till generell lösning. Det är också en viktig del av principen om universell utformning. Och Sen måste man ju peka på vart man är på väg. Och Då kan man jobba med att se hur går det att följa standard. Och där har vi ju nu doslagen och sen kommer tillgänglighetslagen. Och sen när vi går till höger, den är lite annorlunda färgad för det är inte så mycket som vi kan göra åt det egentligen. Men där finns massor med sådana här saker som att har man tillgång till bredband? Har man tillgång till utrustning? Hur är det med tilliten? Har man motivation? Varför kan just jag betala 300-400 spänn i månaden för en digital uppkoppling. Har jag ett digitalt hjälpmedel? Vet jag om att det finns hjälpmedel inbyggt i operativsystemen? Och så vidare. Och, eh, hur man än vrider och vänder på det här då, så, så kommer vi behöva hjälp av alla er för att följa och vidta åtgärder för digital inkludering. Och det är ju i allra högsta grad en tvärsektoriell fråga. Det är ingenting som en myndighet gör ensam, utan det här är ju någonting som alla vi behöver göra tillsammans. Och in i framtiden så vill vi att den här modellen ska fungera som lite av en karta för hur det går med den digitala inkluderingen. Den tänker vi fylla med innehåll systematiskt. Men nu kanske det någon som säger, varför ska vi med, som håller på med e-handel bry oss om det här? om den här större bilden. Ja, här var inne på det. Nöjda kunder är en bra grej. Människor har olika behov, egenskaper och funktionalitet. En annan sak som inte någon har tagit upp här idag, som jag själv har lite varmt om hjärtat, det är ju det här med att undvika diskrimineringsinvändningar. Är det någon som kan något om den svenska diskrimineringslagstiftningen? Du nämnde bristande tillgänglighet sa du? Ja. Vad bygger den på? Eh, jo, den bygger på att det finns någonting att peka på när man bedömer vad som ska göras. Och det har funnits väldigt lite sånt. Men nu med tillgänglighetslagen så kommer även diskrimineringslagstiftningen att börja leva. För nu finns det något att peka på. Post och telestyrelsen och tillgänglighetsdirektivet. Man kan se att den här kartbilden som jag visade upp tidigare, den ligger väl i linje med EUs skäl för tillgänglighetslagen. Och det var både Tor och Per, snygga, snygga namn, Per och Tor inne på. Um, och Vi deltar i standardiseringsarbetet för att ta fram standarder för att stödja lagens tillämpning. Och där är ju, får man det nu? Matrix är med i det arbetet också. Eh, eh, men eh, om vi nu tar och pratar om de här eh, definierade produkterna och tjänsterna som Per har pratat om tidigare så är det så att PTS sannolikt får en viktig roll. Men den brasklappen eh, så kan jag gå vidare och prata lite om den rollen. Inga beslut är fattade förutom om lagen. Den finns ju. Men redan förra året så avsattes det medel i budget. Så att Post och telestyrelsen kommer att få nästan 30 miljoner redan nästa år för att bara jobba med det här. Och året efter så kommer vi få ännu mer. Och I det här så, så kommer PTS få den största delen av kakan. Och Det är de förslag som utredningen lämnade som, som ligger till grund för det som kommer. Det verkar väldigt mycket så. Och det betyder all marknadskontroll av produkter. Tillsyn av tjänster för elektronisk kommunikation. Naturligt då med de andra uppdrag vi har. Banktjänster och elektronisk handel. Och på PTS så pågår det internt eh, arbete för att formera, och, formera oss. Och sen var ju du inne på det, det pågår också en del kommunikationsarbete på Digin. Ja, men... Eh, oj, det där skulle jag säga först. Då. Men vad vill framtiden säga då? Ja, det vet vi inte. Eh, men en sak som vi ju kan notera inte bara så här allmänt, utan för att vi har lyssnat på alla talare här in idag, det är att det är komplext. En annan sak är att inte sedan jag började jobba med de här frågorna eh, under Barna, och Hösttider, så har jag inte känt att det har varit sånt tryck och att det händer så mycket och att folk tycker att det är roligt. Och Sen kan vi väl hoppas att det blir mer som i realtidstextning. Att vi går ifrån att se tillgänglighet som någon typ särlösning och ser att vi får till det här att det faktiskt är varmans egendom. Jag, menar, jag brukar ibland roa mig med att lista de här eh, eh, riktlinjerna i WCAG till exempel och fundera på vad är, verklig, vad är bra för mig också? Det mesta är faktiskt bra för mig. Det är en bra tankeställare. Ja, nu vet jag att det ska vara en frågestund men i mitt manus så står det frågor. Frågetecken? Är det någon som har en fråga? Är det någon ingen som vågade ställa frågor. Okej. Okay. Uh, så om vi sammanfattar lite då. Uh, det finns en större bild som handlar om digital inkludering. PTS deltar i standardiseringsarbete för att stödja tillämpning av direktivet. PTS får sannolikt huvudroll. Jag alltså sa inte huvudrollen. Jag alltså sa huvudroll i tillsynsarbete och uh, marknadskontroll. Jag tänkte avsluta med ett citat som växer med åren. Alla har hört det. Men det kan aldrig bli uttjatat. “The power of the web is in its universality. Access by everyone regardless of disability is an essential aspect.” Ungefär. Eh, webbens kraft ligger i dess universella... Universell, universell, ja, eh, tillgång för var och en oavsett funktionsnedsättning är en annan väsentlig aspekt. Mycket vatten har runnit under broarna sedan det här myntades av den här citatmaskinen som också byggde internet, Tim Barners-Lee. Eh, det var alltså 1997 han sa det här. Det känns framtidssäkrat när vi tar tag i e-handeln framöver. Och ni och PTS hänger med. Tack för det.